Dodge 2 är klara att attacka från Abomusa. Så det är bara att du följer efter mig. Det är oklart. Fan vet om vi ens behöver hela banan. Abomusa har en rätt lång startbana. Dodge 3, 1. Men vi kanske ska hålla utkik efter Harrierplanen, insåg jag nu. Harrierplanen håller fortfarande på att starta. Mm. Så vi ska väl se hur många det är. Ja, det var tydligen det... två klar att starta. Det var tydligen det sista Harrierplanet, men vi drar till banändan då. Så långt, så jävla långt är det inte. Ett taxa till Kattputtar. Ja, taxa till högersväng. Glöm inte dina blinkers. Okej, då tar jag trean. Jag håller mig nog till precisionsljusen. Va? Försöker du gå trafikbrott det första du gör? Mm. Här håller vi oss till ordning. Mm. Vi inte starta emot ljuset alla nu. Sådär, så... går vi in på stores och radarvarnar displays där igen. Saktar in. Ja just det, man får inte ha för hög fart när man kör. Dodge 2 taxi. Ultimat nose wheel turn, därför att annars så hamnar man som Erik. Åker utanför Karin. Nej, i bushen i det här fallet, vilket är värre. Ja, man kommer inte ut. Yes, det då. En sekund, jag ska dra line up. Är det någon vind? Inte vad jag vet. Ja. Hornetten är ju i och för sig relativt okänslig för vind, så... Jaja, jag sätter igång. Ska jag vänta, eller? Nej, du kan köra du med. Det är en bred startbana det här. Ja, det är första gången jag faktiskt kör med någon som är bra. Min bur är inte så bra. Double tap, då kör vi mot mål 1. Som är den fast då? Bra, kanske kan diskuteras, men... Ja, det kan det faktiskt. Hornet är inte mitt bästa flygplan. Det första som händer är att vi får all elektronisk störning i luften. Vi har en sökradar som är måttligt road av vår närvaro. Shooters börjar styra mot brytpunkten. Jag tror jag missade att du svängde. Men du var redo, Dodge 1-2. Jag svängde inte lika hårt som dig bara, men... Jag såg inte. Jag satt på... Det är lugnt. Jag har ett Rapier-batteri att hantera först. Så. Jag ska bara kolla så att jag ligger i... Jo då, det ligger på Greater Tango. Dodge 1-2, ready for takeoff. Ja. Jag kör salut nu. Shooter Magnum. Hittar du något för hörnen? Ja, en spaningsradar klockan 12. Då får vi se om det var någonting värt att släppa mot eller inte. Dodge 3-1. Snyggt fluget! Tack. Ja, alltså, den här killen flyger bättre formation än någon av oss. Skämtar du? Nej, har inte du sett våran formation skithög? Jo, jag tänkte väl det. Bokstavligen form... Du missade skithög där. jag skojar inte, han ligger fastklistrad vid min vänstra vinge. Vänta tills du börjar svänga, då tappar jag.
Vi ska inte svänga så mycket, vi ska mer dyka ner mot målet så fort vi har identifierat exakt vart det är. Skip, vi står ettan, ett av våra mål. Ettan är mål, ja. Jag går fancy in. Vad har du för hastighet? 0,68. Jag kommer svänga 5 grader höger nu. Jag ser det. Vi har målområdet nedanför oss vid korsningen. Det finns en liten sak där som ryker. Ja, jag kan inte se den, men jag kan kolla på briefingen. Nej, gå inte ut till briefingen, för vi kommer börja anfallet relativt snart. Ja, jag har 2 skärmar så. Okej. jag kommer börja en dykning ner mot målområdet och anfalla de 2 målen till vänster. Jag kommer fälla klusterbomber på målen till vänster. Du tar dem till höger närmast vägen. Ja, låt mig bara lokalisera. Jag kommer dyka ner mot. Nej. Jag dyker ner mot dem just nu. Så. Jag ska bara arma bomben. Gör så. Mm. Ska jag ha en fuse? Kör en fuse PPRI eller vad det nu heter. Den som inte är off. Ja. Jag tror att jag ligger igen för det här är lite midway dykning över det här. Jag tror inte riktigt det är riktigt avsett, men ja, jag dyker ner nu. Pickle, jag dyker bort. God verkan i mål. Japp. Verkligen. Din tur. Se till att hålla det på höjd också. Vi vet inte vad fienden har i termer av manpads. Jag går på dem. Det höga målen av dem vi har fantast. Skitias. Eller de föll för långt. Ja, i alla fall på min skärm. Du kanske ska. Ja, de föll för långt. Nej. Där kom. Skippy på bara teknik. För mig kanske. Ja, vi får se. Jag går in igen för. Som sagt, du tar målen närmast vägen, så tar jag dem närmast. Så tar jag dem. Ja, jag fattar. Jag tror dina bomber träffade förresten. Ja, det ser ut så. Okej, lägsta fällningshöjd, inte bra. Träff i mål, men oklar verkan. Dodge 3-1 bryter vänster, går ut från. Ja, länge sedan jag behövde flyga formation. Kom med någon. Pickle. Vicka av höger. Pickle. Double tap doing double tap things. Jag ska rycka fram längs en väg. Double pickle. Yes, sure, går in. Jag går också in fast i line. Vänta lite till. Och låt mig göra fällning först, så. Ja, jag är på Pickle. Så, 2 bomber iväg. Det är mina sista clusters. Åh, god verkan i mål! Jag har 2 MK84 också, jag fäller dem mot byggnaderna. Men de där fordonen, alltså. Det finns inte många kvar av dem, kan jag bara meddela. Nej. Kör och går över till 82 Bravo, manual fuse nose och byggnaderna. Men se till när du är klar med ditt anfall. Ja, wow. Jättemycket eld, måste jag säga. Ser ingenting. Har du någonting, Lisa? Nej, vänta. Jag ser dig dyka in. Jag försöker hitta var jag ska släppa bomben. Jag inte så det finns här. Byggnader i mitten av lägret som är hittills oskadade. Men det var nära. Ja, det var det faktiskt. Försiktigt med midway-dykningarna här. Du sitter inte i en dauntless.
Men Shul går in med MK82 och sen så kommer jag att gå över till Overwatch för att kolla efter fientligt flyg. Då får du så får han. Jag går mot brytpunkt 3. CCIP, nose, drag, quantity. Bra. Jag tror vi är för långt västerut. Skippy, har du gått över mot trean eller? Jag går mot trean också. Nej, jag går in mot vår mål här på Greater Tomb. Altitude. Samma. Jag tappar vision på den här menen. Yes, jag fick några av byggnaderna med en MK82. Pickle. Jag går in med sista MK82:an igen då. Och sen så kan du ta över och bomba det, använda resten av dina bomber. Dodge 3-1, ser du den här runda kraterliknande bergsformationen? Ja, jag är alldeles ovanför den. Det är en väg som går igenom där. Ja. På den vägen ut ur kratern. Altitude. Ser inga fordon. Jag ser en bro på vägen ut. Lite utanför. Pickle! Den här är ju som en dalgång. Shooter Winchester! Double tap, pickle. Jag är på väg upp. Ja. Yes, det är som en vägen går i en dal på väg ut ur den här kraterliknande. Och där är det alltså, jag ser väldigt, väldigt många fordon utanför kratern på väg söderut. Jag går in och ser om jag kan tända eld på någon av dem. Ja visst. Jag cirklar. Jag vet inte om jag ligger för högt eller. Vad har du för höjd? Skippy, ska vi dyker, jag är på 7000 nu. Jag har viss eld på dig. Skippy, tömmer vi all last här och åker och laddar om eller? Ja, det gör vi. Annars ska jag gå in en sista. Ja, jag har... någonting. Picka. Okej, jag har viss eld. Det ser inte ut att vara så mycket mer att spränga här. Det finns lite tält som du kan fälla mot. Det är bättre att du använder mot dem. Du ser det. Jag håller 2.45 ungefär. I bäring. Jag måste trycka on på tackan så kan jag bli lätt. Där. Så, nu står jag på marken. Jag ser det. Svårt att hitta mål nu. Ja, det finns en jädra massa mål kvar om det är någon som vill ta över. Ja, jag... har ni kluster så kan ni... Jag tänker parkera vid slutet av banan och ladda om där förresten. Så att du vet om det. Ja, jag kommer också hit. Ska vi till Almin Had och ladda om eller? Ja, eller också så är vi hårda och så kör vi på hangarfartyget. Ligger vid den här fyrkanten på flygbasen. Jag kan se. Gott. Jag har ju två skärmar så. Men tankens i hornet bränsle är fullt. Yes, och jag ser att den håller på att ladda på bomber. Så jag börjar positionera mig för att taxa ut på banan. Visst. Och nu är det färdigt. Så händer det med vårt land mycket stånd. Jag taxar efter dig. Skippy på final. Skippy, håller du på att landa på hangarflyget eller? Ja. Jaha, det är det. Double tap and break. Vi kan väl bara gå och lägga oss i breaken efter, eller? Gå runt ett varv och sen... Shooter startar. Jag vill åtminstone att de ska släppa in oss i takten. Nu startar jag. Yes. Testar igen. Och så är det fritt anfall efter eget huvud mot det andra målet. Men fokusera på bränsledepån så fokuserar jag på ammunitionsdepån. Ja. Jag tror att den tolkar mig som... Nu. Shooter stänger mot Stora Tub.
det är waypoint. Jag håller waypoint 6, ja. Mm. Ja, jag glömde landningsen lite ut. Första gången på länge. Jag går ut på rak kurs. Det är lugnt, det händer. Motsatt kurs. Ja. Sådär, shooter tar höjd. Jag tänker anfalla från någonstans runt 12 000. Låt börja med det. Däcket ser... Blablabla. Inte riktigt. Och jag går in. Gå in. Jag cirklar så länge. Ja, det verkar vara tomt nu i alla fall. Ja, nu så. Nu rullar han och... Rullar ja, men då är det grönt. Är det hela platsen liksom? Nej, du ska leta efter bränsledepån bara. Jag kan se. Gott. Picket. Yes, jag går in. Stor explosion, så jag tror jag lyckas. Ah, jag insåg precis att jag ligger på autoläge baserat på brytpunkten. Vilket inte är det bästa sättet att fälla bomber på. Använder du CCRP? Skippy, har du dragit den eller? Nej, jag har inte landat än. Jag fick en bolter. Okej. Ja, då ställer jag mig här på parkeringen. När träffar, jag får... Ja. Jag tycker jag var jag går in och fäller igen. Dodge 3. Dodge 3-2, break. Nej, jag kan se dig. Jag tror att en del av problemet låg i att jag kom in för nära. Så nu ska vi se om trackajaren sköter sig. Mm. Som sagt, eftermiddag sol och trackajar är inte en bra kombination. Nej, verkligen inte. Jag undrar att jag stalar. Jag har nästan en med KK. Kör du rullar in. Altitude. Skippy, vad har du tänkt lasta på för last? Jag vet inte om man skulle köra några simplare bomber eller någonting. Det är ganska Pickle. Pinpoints. Ja, precis. Jag gör detsamma. Pickle. Andra bränsleuppslaget är nedkämpat. Jag plockade det på outbound. Ja, finns det något kvar? Ska jag gå ner och kolla? Jag tror inte det finns någon... Eller det finns ett ammunitionsuppslag kvar. Det är den avlånga vita byggnaden som håller på att brinna. Men jag har fortfarande bomber för det. Så du kan dra tillbaka till Labbe Mosa. Ska vi se vad som... de andra herrarna kan tänkas behöva hjälp med. Okej. Pickle! Jag går ner för lågt hela tiden. Det är omaket för att ligga av med. För jag fäller på tok för kort varje gång jag gör det. Nej. Eller Fred, du får fälla mot ammunitionsbyggnaden om du ser vilket mål det är jag avser. Nej, jag såg inte. Okej. Men jag ska ta lite höjd och helt enkelt... Okej. Fix final. Dodge 1, Dodge 3. Har ni något mål som kräver den fulla MK23-or? Ligger precis ovanför det. Ja, jag kan skjuta på det. Dodge 1, Dodge 3. Har ni ett mål som ni vill ha utslag med ett gäng MK23-or? Dodge 1 delar sista mål med Dodge 2. Ja, just det är attackhelikopterna, fast vi är inte utrustade för att anfalla grupperade, utan vi har järnbomber så att säga. Den där verkar ju lite bättre riktad. Nej, det var den inte. Famous last words. Jag behöver nog att du kommer tillbaka hit, jag bara fortsätter missa den här skiten, så... Jag vänder. Vi har två bomber kvar och ifall att jag missar båda dem så
känns det som att någon som faktiskt har ett gäng bomber kvar ska få fälla dem också. Mm. Vilken var du för bränslestatus? Jag har varit just bingo 3000. Det är lugnt. Ah, okay. Landade. Ja, jag har 4,5 så det är ännu lugnare. Men jag kan gå in nästa om du är okej. Ja, jag kommer att göra, försöka göra en break till. Ja. Airfix, han landar precis. Altitude. Den där kommer inte gå. Det var en mitt. Och bara för det så var det en full träff. Eftersom bomben drev ur kurs. Mm. Jag har en bomb kvar, men målet brinner och målet är en ammunitionsbyggnad, så det känns som en brand i den borde avsluta sig självt. Däcket är rent. Ja. Men jag går in med sista bomben i alla fall, så... Mm, jag cirkulerar upp. Det verkar som att det räknades. Altitude. Jag går in med en avslutande bomb på ruinerna bara för att köra en double tap på det. Yes. Shooter återvänder till Abomosa. Dodge 1. Shooter kan rapportera att alla Dodge 2s mål har nedkämpats till full belåtenhet. Okej, då bombar inte jag. Nej. GBUs. Ni kan ju gå runt. Alltså när ni har gjort en bolter så kan ni ju bara gå runt varvet igen. Ni behöver liksom inte köra iväg. Jag gör det. Jag kommer in efter dig, Shooter. Kommer ni lite för tätt? Tar ut avståndet när ni kör på medvinden så att säga. Se upp för masterna. Ja, jag är 600 fot 500. Yes, jag saktar in. Det jobbiga för mig nu är att jag slänger vitt. Jag fortsätter lite snabbare längst med startbanan, så... Det är inte nödvändigt. Okej, men då börjar jag sakta ner då. Luftbroms ut. Får se om jag klarar av att inte explodera. Du har väl satt Master Arm safe, hoppas jag. Ja. Och stängt av fusen på dina bomber. Det brukar jag inte göra i vanliga fall, jag visste inte att de ändå kan explodera, men det är för sent nu för det är jag på land. Alltså, bomber tenderar att inte explodera om man bara stänger av det som får dem att explodera. Det är en viktig livskunskap till den yngre generationen. Ja. De är väl mest byggda för att ta ut banor. Vision. Roliga var att det tog mig väldigt lång tid innan jag insåg det. Som är våra mål, eller? Jag kan pendla till... jag har briefingen uppe. Fuel tank. Så. Och så går vi mot brytpunkt 3 och slår ut så många fordon vi kan idag, helt enkelt. Ja, visst. Målet. 5. Jag menar, vi har inte slagit ut tillräckligt många... Du har bara slagit ut 15 och jag har bara slagit ut 46 av dem. Ja, det är väldigt lite. Då sätter vi igång! Ja. Tjoflöj! Okej, hur påkallar man de här killarnas uppmärksamhet när vi startar då? Man hötter med näven. Nej, du väljer Request Launch i Ground Crew-menyn. Då vet de vad det innebär och kommer behandla dig och ditt flygplan accordingly. Mycket vackert. Så har du inte varit nere så putar de mig av dig. Men vad är detta? Hur går det, Vision? Jag måste... De vill inte ladda om på rätt sätt. Vill de ladda om på fel sätt? Ja.
Jag måste rensa allt, ta bort allt till att börja med. Åh, fy fan. Jag har konvojen i sikte. Dyker in. Hej, Mr. Taliban, turn over bin Laden. Pickle. Altitude. Hit off, Pickle och civilt fordon i farozonen, goddammit. Ja, vi ser, då borde vi ha två kvar. De överger vägen. Repeterar, de överger vägen och parkerar kring den. De står stilla nu. Det finns en grupp där som absolut vill be dem att få en klusterbomb i huvudet, se. Jag har inga klusterbomber, så det får bli lite. Nej, men jag har. Ja. Men, Erik? Jag slog ut en stor hangar typ i mitten av fältet där det finns. Det finns tre stycken bränslecisterner precis utanför där hangaren stod. Nu siktar jag på den militära delen, där finns det en stor hangar. Precis bredvid helikopterplattan. Verkar det målet? Jag har låst... Pickle! Jag går också in nu, så... Jag går på väg ut. Jag stod en antiärkanon. Som ligger vid... Tre fordon brinner. Och eld. Pickade benen. Okej, okay, ja, men jag kan ta bränslecisternerna i bortre kanten av fältet istället. T-72, god verkan i målet. Hur fan var man finjusterar nu, man kan inte göra det längre. Hur funkar det här med automatisk laser? Var det automatiskt eller? Jag tror att... Ja. När det gäller det har jag haft problem med det sen. Kör går in mot fordonsgrupp klockan 12. Jag tror du får början av vägen. Ja. Manuel. Klipper går in strike. Vända länge. Pickle! Oh, nu blev de väldigt arga på mig. Väldigt mycket fientlig eldgivning. Jag såg din klusterbomb. Yes. Fick ett av fordonen. Jag tror att det här är våran cue att hålla oss på lite högre höjd. Fan vad de har gjort om allting. Ja. Och jag går in om någon sekund. 10 sekunder från fällning. Jag går in. Gör så. Jag lägger mig i patrullbanan så länge. Så gör slut på din bomblast så länge. Så tar jag det som finns kvar. Ja, jag ska försöka. Pickle. Och... Pickle. Så, mina bomber är slut. Jag ser det. Intressant taktik. Vi får se om den betalar av sig. Jag tror jag fick ett taget åtminstone. För er som inte såg det, han stört dök med luftbroms ute och fällde tre bomber samtidigt. Luftbromsen är väl till för att säga men om det är tom. Jag vet vad du kommer få för callsign, grabben. Jag vet det. Det är inte ens... Dauntless. Jag behöver bara visa den där bilden för resten, de kommer rösta på Dantes. Okej. Stuka! Okej. Jag glömde bort att vi har Erik i divisionen. Alltså, jag går tillbaka till Pickle. Så ska jag försöka att inte flyga så jävla lågt. Har du kommit ner och landat och tankat den eller? Ja, men jag har inte fått något att de är klara. Det tar ett tag att tanka en Hornet. Inte i luften, det går jättefort. Jag var bara tvungen att säga det. Du får faktiskt reta oss för att somliga av oss inte klarar av att göra det så. Ja. Det var packan till tanken. Det är bro... 1 eller 2. Okej.
S-3 är fortfarande i luften, men jag tror att den andra, jag tror flygvapentanken har parkerat på en flygbas. Okej. Altitude. Då är det ett som gäller. Okej. Okay. Pickle. Vad är det för konvoj som är... Ja, vad blir det? Väster om Bandalenge. Är det den som jag håller på att angripa? Nej, det är en annan konvoj. Det är en konvoj som var ett mål för... Harrier, som är länge och så västerut längs kusten. Okej, vi har trasat sönder den här konvojen rätt rejält, men det finns fortfarande en del fordon kvar i den. Jag kommer fälla sista bomben och sen så återvänder jag till Abu Musa. Altitude. Wow, oklart om det där var en träff eller inte. Det var en träff, en träff i ammunitionsförrådet. Nej, så missade jag. Fan. Sista bomben. Ja. Jag får helt enkelt göra en lite mer aggressiv sväng. Och... Dodge 3-2, 50 där sekunder. Där var det, ja. Men kan de snälla inte sluta? Jag kan snälla sluta tappa den förbannade låsningen. Jag menar, jag har dem bokstavligen klockan 12 flanking. Double tap Winchester. Jag har ingen aning om jag fuckar upp de här fuserna jag också, men jag har inte fått någon confirm kill. Shooter Fox free. Du är pratad. Kolla så att du inte har två samtidigt. Jag åker hem till båten. Shooter splash flanker, inte flanker, flogger. Okej, man laddar igen. Fox 2. Oh, här svänger tanken. Okej. Shooter splash flogger. My position. Den här tanken flyger bättre än på min vanliga server. Den svänger bara och man den bryts inte. Den här svänger mjukt i alla fall. Bryt låsningen, är du bussig? Too close for missiles. Switching to guns. Bang. Shooter splash flogger. My position. Jag är på plattan där. Vi får väg in. Där, titta! Jag är på väg in nu. Så, då ska jag bara leka loss lite med min sista sidewinder där, så ska vi... radarn kan dra åt fucking jävla helvete, därför att radarn försöker få mig att låsa på någonting som inte finns. Eller så vill den få mig att låsa på någonting annat jävleskap. Fox 2! Målet fäller facklor. Roboten går på facklor. Ska vi se om... Jag tror tanken fick slut på bränslet, för jag kan inte tanka mina. Shooter splash! Grand slam! Du var den första som lufttankade under ett av våra uppdrag i alla fall. Ja, du... Eller i alla fall en... Första som försökte till och med. Nej. Det var Vision, han försökte en gång. Jag fick Shooter rör sig tillbaka mot Abu Musa och hoppas på att inte han inte irriterat Omans stående flygstyrka genom att flyga nära Oman. Dodge 2 rapporterar att Dodge 2 flight förstörde mål 2, mål 6 och skapade fler förluster på mål 3. Luftburna mål nedkämpade är 4 stycken flogger. Ja, det kommer förhoppningsvis målfoton från så fort post-strike
Fotokillarna har gjort sitt. Shooter har 54 markmål och 4 flygplan nedskjutna. Jag har 19 mål. Ja. Här kommer jag. Oops, lite väl tidigt kanske, men... Så, min Hornet är avsynlig. Yes, jag ser det. Ni slipper i alla fall musik till era carrierlandningar idag. De var inte så glada över att jag spelade Astrid Lindgren till deras carrierlandningar. Jag tycker den var bra. Speciellt den där dragspels. Ja, fast det var inte Astrid Lindgren, det var Lord Tachanka. Jag får starta in mot en, jag glömde Dine Airbreaker igen. Shooter drar till parkeringen.